Då tar vi oss an det här med äktenskapsingående. Hur ingår man äktenskap? Det vill säga vilka formkrav finns, vilka får inte ingå äktenskap. Och det regleras som sagt av äktenskapsbalk. Vi förkortar det i fortsättningen ÄKTB. Innan man ingår äktenskap ska jag säga, så ska man göra någonting som heter hindersprövning. En hindersprövning, det är en prövning av huruvida det föreligger hinder för äktenskapet. Och det här, själva prövningen, görs av Skatteverket. Så att man ska som blivande makar skicka in lite uppgifter till Skatteverket. Och sen så får de helt enkelt titta på om det finns något hinder. Vad är det då som kan vara hinder för ett äktenskap? Jo, men om man är omyndig. Om någon av de inblandade är omyndig, så är det ett hinder mot äktenskapet. Det här framgår andra kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalk. Det vill säga, i andra kapitlet kan ni se, om ni läser lagens innehållsförteckning. Vi ska gå till den här. Kanske ska zooma lite också. Bara genom att läsa lagens innehållsförteckning så kan vi se att vi hittar i andra kapitlet någonting som heter äktenskapshinder. Tredje kapitlet hittar vi prövning av äktenskapshinder, det vill säga hindersprövningen som jag pratade om. Om man går då till andra kapitlet, första paragrafen, så står det att den som är under 18 år får inte ingå äktenskap. Det här är en lag som uppdaterades 2014. Fram till 2014 var det faktiskt tillåtet att ingå äktenskap om man var minderårig, om man hade tillstånd från länsstyrelsen. Sen så ansåg man helt enkelt att barn ska skyddas helt ifrån äktenskapet. Det fanns rädsla för det som vi kallar tvångsgifte av barn. Och därför så ville man helt enkelt täppa till den luckan, och så har man sagt att det är inte längre tillåtet att ens med undantag då, eller tillstånd från länsstyrelsen, ingå äktenskap om man är omyndig. Det var 2.1. Man får inte heller ingå äktenskap om man är släkt med varandra i rakt upp eller nedstigande led. Rakt uppstigande led, där har vi ju mamma, pappa, till exempel era mor och farföräldrar och så vidare. Det är rakt uppstigande led. Rakt nedstigande led, där har vi barn, barnbarn och så vidare. Får man ju såklart inte heller ingå äktenskap. Såklart, säger jag, för att det känns ganska naturligt. Man kan fundera lite på vad syftet är med det här. Min tanke om vad syftet är, utan att faktiskt ha läst förarbetena där man ju annars hittar syften, är att för att förhindra inavel, det vill säga att gener inte blandas när man får barn, så vill man inte att man heller ska få ingå äktenskap då i rakt upp eller nedstigande led. Och det handlar ju om att man tänker sig att äktenskapet också i många fall leder till att man skaffar barn tillsammans. Det här framgår av 2.3 första stycket, det vill säga andra kapitlet, tredje paragrafen, första stycket. Av andra stycket så framgår det att halvsyskon, det vill säga att man har en gemensam förälder, de får ingå äktenskap om de beviljas tillstånd utav, som det står i lagen, den myndighet som utsätts av regeringen, och i praktiken så är det länsstyrelsen. Så det finns en möjlighet för halvsyskon att ingå äktenskap, men man måste ha tillstånd först. Ett annat sånt här äktenskapshinder, det är att någon av parterna redan är gift. I Sverige är det inte tillåtet med månggifte. Om man är gift och gifter sig med någon annan, så begår man dessutom brottet tvegifte, som är ett brott enligt 7 kapitlet, första paragrafen, brottsbalk. Så det ska man ju passa sig lite för. I Sverige kan man alltså bara vara gift med en person. Sanning med viss modifikation, för att om man är gift när man kommer till Sverige med flera personer, så har vi inget riktigt bra sätt att hantera det i Sverige än så länge. Det pågår en debatt om det nu 2017, hur man ska hantera de situationerna. Vi har haft ett par sådana situationer nu som vi inte riktigt vet hur vi ska lösa. Jag har i alla fall inte förstått riktigt hur det rent lagtekniskt ska lösas, det här att man kan vara gift med flera. Man får inte gifta sig med flera när man befinner sig i Sverige eller svensk medborgare, för det är ett brott. Men att vara gift med flera är i sig inte ett brott. Vigsel är
förutom då det här med hindersprövningen, så är vigsel ett formkrav för ingåendet av äktenskapet. Det vill säga att man kan inte bara bestämma att nu är vi gifta, utan man måste göra på ett visst sätt. Först ska man ansöka om den här hindersprövningen, få den godkänd. Sen så ska man då genomföra en vigsel. Och där framgår 4:1 äktenskapsbalk. Det är lite inkonsekvent här, jag borde skrivit 4:1 såklart eftersom jag skrivit så tidigare. Det får vara som det. Ingås genom vigsel enligt 4:1. Jag tror att 4:1 heter vigsel, så att det ska vara väldigt logiskt det här. Ja, titta. 4:1 vigsel. Äktenskap ingås genom vigsel i närvaro av släktingar eller andra vittnen. Här har vi faktiskt ett annat krav. Det måste finnas vittnen. Det räcker inte med att det är en så kallad vigselförrättare som förrättar vigseln. Det måste finnas några som bevittnar detta också. Ja, där har vi det. Vilka är då vigselförrättare? Jo, en präst i trossamfund eller liknande då i trossamfund kan vara vigselförrättare. Och det här framgår av 4:3, 1:1. Det här kallar vi någon form av kanske kyrklig vigsel eller så. Vi vet ju också att det finns någonting som vi i vardagsmun brukar kalla borgerlig vigsel. När man börjar säga att man inte gifter sig inom något trossamfund, utan man använder sig helt enkelt utav vigselförrättare som utses utav länsstyrelsen. Det här kan till exempel vara, jag vet för att jag själv har varit på några sådana, kommunpolitiker är ibland sådana här vigselförrättare. Jag har inte fullständig koll på exakt vilka som får och vilka som inte får, utan det är länsstyrelsen som gör den bedömningen. Det var 4:3, 1:2. Så vi hade det. Jag stannar upp där lite grann. För det här är formkraven för äktenskapets ingående. Så ska vi fundera lite kring varför har vi formkrav kring äktenskapets ingående. Jo, jag föregår mig själv lite här genom att säga att äktenskap är ett avtalsförhållande. Skulle vi nästan kunna säga att det kan liknas vid ett avtalsförhållande. Där man genom att ingå äktenskapet också förpliktigar sig till en väldigt massa saker. Vi ska lära oss det i den här lektionen, vad det får för juridiska konsekvenser att vara gift. Och därför tänker man också att det måste finnas en ordentlig process fram tills dess att man gifter sig. Och en viss formkrav, till exempel det här med vittnen och så, för att det inte ska finnas något tvivel om att man faktiskt har ingått det här, om vi nu kallar det äktenskapliga avtalet. Ja, det här var formkraven för äktenskapets ingående, hindersprövning och äktenskapshinder.